lördags kväll var det fest i Hönsalösas. Det var ett kalas och de kom pö om pö. Och med provianten de var ett generösa. De skramla ihop mat och dryck över flö. Karl August kom med häst och vagn och 8 meter stång. Korv och 2 kilo purj och lök och gumma och barn. De sa vi ut i manna min aldrig sett så lång korv som tilltugt i sjunde strupen vin och barn. Och lastvis med sylta och knäckebröd och sovor, kalottkött och mesost och hönslor och ägg. I bygryta östes potatis med en sovor, sin bänka de säger mellan skål och vägg. Och torparjon kom dit och hade blottning korskru med sig och så sin aptit förstås, och den är ju stor. Och räddan som är snår så han i krage sällan klär sig, kom dit och han hade tagit med sin bror. Och sen med smörgåsbordet så småningom de började krubba, det vart limpa, kavring och ost. Och med alkohol börja halsarna och smörja, och torparna sa är detta husmanspost. Sen hela nåt och halva nåt och tätten om man asså gick åt till och vita skinka, den var för salt. Sen som dessert fick kärringarna varsin fläck med glasse, så invärtes har de alltid känt så kallt. Och Karlsson han sa att vid större festligheter så är det ju brukligt med fyrverkeri. I krutbon i stan har jag köpt ett par raketer, det var mackapärer med en laddning i. De vinglade ut på gården och Karlsson tuttade på mot gängen. Det small så Johannas ögonbryn om späddes kort. Hon svimmade förstås men fick en konjak utav drängen och vaknade och sa, vad var det där för lort? Och sen vred de på lite jazz i apparaten, så kvinnfolka fick sig en smula motion. På nytt de försåg sig av flaskorna och faten och började liksom på att ta sig ton. Och torparna nått till salat med fingrarna till gaffel och rättarns med hem med ett fång knäckebröd. Så knyckalaset slutade lite nej någon kunglig taffel, för lite till man som nog behövt ett dö. Sen väckte de klockan och han fick börja frakta dem hemmen i taget med dragkära sin. Och välfödda var de så turerna gick sakta och värst var Therese att de blev varsin grind. Men sviterna av knytkalaset vart visst lite sura, för kvinsen vart utan fat och koppar och glas. Och i kalaslokalen låg de 8 dagar och skura. Nu tål de ju höra tar som knytkalas.